I förra avsnittet så byggde Duno och Marcus en altan och sen gick de ner i gruvan för första gången och upptäckte läskiga spindlar. Efter en lång dag så kollar de ut över deras kungarike. Nästa dag så lär sig Marcipan att bli en telebender då han lyckas bända sin teleportering. Och nu ska vi se hur det går för dem i framtiden. Nu är det dag, by the way. Nu ska jag kolla utsikten. Det är inte någonting man ofta säger i Minecraft. Nej, du, nu, gör du det där arbetet? Jag ska ta och kolla utsikten. Oh my god, det är coolt. Det roliga är att åt det här hållet är typ den minst coola utsikten. Och det hållet som du stod åt, det var typ den mest coola utsikten. Det får bli fler altaner sen. Ja, jag mängder av dem. Hur mycket seeds har vi nu? Ja, jag har ingen seeds. Men jag är väldigt hungrig. Vi har en vete. Vad blir det till middag? Jag känner något med mer protein kanske. Okej, så vi måste gå och slå ner någonting. Ja. Jag har inte ett svärd. Jag tar craft ett svärd. Okej, så. Nice. Nu känner jag ändå. Vi båda har såna här nu. Yeah. Då ska vi ut på äventyr nu. Ja, vilket håll vill du gå? Vi har ju redan utforskat lite och det hållet. Ska vi gå bak kanske? Det kan vi göra. Oh my god, okej. Ja, du hade dött direkt här. Du hade garanterat det här. Jag kan förstå att det är lättare att ramla ifall du glider i VR. För då glider du bara och så kanske du inte tänker på att så här kolla ner och sånt. Exakt. Liksom, för mig är det så här, jag teleporterar ju till kanten av vad jag ser. Så jag måste alltid kolla ner liksom. Men jag kan ju hoppa hit bort och hoppa hit bort lite lugnt så där. Liksom, inga problem, jag hoppas du klarar det bra du nu. Jag slår dig rätt. Alltså. Hur fan står de där egentligen? Ja. Yeah. Hallå. Repen var ju nice. Dog de? Ja, ena dog. Jag hoppar ner. Han spottar på mig. Den kan vi ta sen. Den dog. Den droppar bara läder. Ja. Så den var inte gjord av kött. Jag tror den var vegetarian. Gjord av läder. Det är väl så. Om man är vegetarian, då var inte gjord av kött ens. om den är gräsätare där, så måste den vara djur av gräs. Helt logiskt. Exakt. Lyssna med mig allesammans. Jag kan. Egentligen, alltså vi har våra skills här nu igen. För att jag kan se längre än dig. Men du kan se djur längre än mig. Ja. För att du har längre faktisk render distance. Alltså det är en helt annan känsla att gå i en skog i VR alltså. Det är ganska coolt liksom, att se hur fan allting är uppbyggt. I vanliga Minecraft har jag bara sprungit förbi detta. Och ett aseliga träd. Nice. Finns det inte en skatt under sådana här, eller? Det finns Lush Cave. Det är inte liksom en skatt. En kista liksom under trädet. Nej. Det vore ju coolt, varför har de inte gjort så? Jag för mig att det var en grej. Så jag tänkte att det var redan så det var gjort. Men, exakt. Den där idén jag precis kom på. Den är bra. Du har lite bär ju här borta. Jag hittade ett pack så här vargar här. Jag tänker att de vill man ju nästan sätta med. Oh my god, ha med sig vargar är ju värsta grymma idén i VR. Ja, exakt. Det var ju din idé. Ja. Nervös röstlig. Jag tänkte bara att man kan bo i vildmarken med hundarna, liksom att man blir del av deras pack. Men ja, alltså att tämja dem är ju också bra. Ja, men att vara en del av deras pack är väl typ att tämja dem. Ja. Oj. Oh my god. Det dog inte. Jag skadade som en bärbuske, men hela mitt liv liksom gled framför mina ögon. För att hela vyn blev röd när jag tog skada, så jag fick panik. Det brinner. Ja. Ser du också det? Det är en portal. Vänta, kan vi mötas där förresten? För att jag... Vi kan göra det. Jag kommer dit. Obehaglig eld blir VR dock. Jaha. Det är värsta, det tar ju mycket plats. Oh my god, ja, det brinner värsta grym. Ja, det är en portal. Oh, Hej, ja, du kom från det hållet. Ja. Till inte in i lavan. Eller du kan ju knappt göra det, kanske. Ja, för mig är det lite svårt. Jag måste teleportera in i lavan. Vilket går tydligen. Så. Oh my god, det är ganska äckligt att stå så här nära. Men du, vi har rustning här, om du vill ha. En rustning? Vad ska vi rusta på?
Eller ha rustning. Och där ja. Jag är sugen på dojerna om jag kan ta dem. Du kan ta dojerna. Jag mer protection är bara nice för mig. Men respiration. Jag vill bara gyllen skor egentligen, det var det. Nice. Ja, man hör ju vilka prios du har här alltså. Ja, oh, vi kan bli en del av vargarna. Ja, oh, vi kan ta med dem. Oh my god, coolt. Det regnar. Oh. Vad kallt det kändes. Men de där dojorna är skitsnygga. Ja, nu vill jag dejta på dig. Okej, vänta. Här är min hjälm. Kolla. Wow. Här är mina gyllene byxor. Oh, jag är pojken med guldbyxorna nu. Ja. Jag kan ta ut vad som helst här och göra det till guld. Nej. Hade du bär förresten? Jag är hungrig. Nej, det fungerar inte. Oh my god! Nej! Nej, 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 nej! Oh my god! Oh my god! Va? Vänta, sov inte. Oh my god, vi måste sova då, du. Oh okej, vänta. Du får bär här. Här. Tack. Och så tar jag också för att vi behöver verkligen... Ja, vänta, här. Åh nej, det kommer. Men då kan inte ta oss här, eller? Jag vet inte, göm dig bara under trädet. Det här är ju livsfarligt. Oh, säger jag samtidigt jag käkar bär. Okej, okay, så. Nu fyller jag hälsa, va? Men då fick du inte upp dem, ja? Jo, så jag såg. Okej. Oh my. Jag hörde det här screech-ljudet liksom. Det tänkte jag aldrig på. Svär, jag är så ovan med att Phantoms finns. Attackerar en Phantom, när fan händer det? Okay, men vi borde klara oss tillbaka, men jag vet inte om vi ska gå och skaffa mer ull istället. Ja, men grejen är att vi hade ju kunnat springa allt vad vi kan tillbaka. Vänt ut natten. Ah. Och bygga typ en inomhusbärodling typ. Ja. Det fick vi också komma på. Ja, vi behöver rangevapen tror jag. Jag tror att det är ultimat i VR. Jag tar typ en crossbow. Oh my god, hur fungerar en crossbow i VR? Det måste ju vara att du siktar literally med handen, ja, eller? Den är fast med handen, det är underbart. Oh my god, ja, det måste vi ha, ja. Då drar vi det. Ja. Okej. Och det är så svårt att se regnet också. Okej, där är vårt berg. Aj. En pilbåge. Oh my god, det är skelett. Se upp. Och stå upp på kullen bara. Yeah. Aj, igen! Igen, det finns en till här! Oh my god! Jag kommer dö! Nej, du! Nej. Jag tar upp hjärta, typ. Oh my god, vänta. Checka mig. Oh my god, det är inte bra att vara här på natten, alltså. Nej, vänta, Big Man. Zombie! Okej, jag är ju typ uppe på kullen nu. Ja, jag med. Där uppe i vårt ställe. Det är långt kvar. Nej. Oh my god, det här är inte bra. Vi måste också plantera bären där vi inte råkar gå in i dem. Ja, exakt. Okej, jag är snart uppe. Hänger du med? Ja, är du på hänger gång? Med så gott jag kan. Yeah. Bra. Stanna aldrig. Nope. För då kommer de fan och hugger en. Okej, nu är jag här. Okej, jag är inne. Nej, jag planterar lite utanför fönstret bara. Yes. Så. Oh my god. Okej, jag öppnar dörren för det här. Jag tror inte jag ska klara det här. Alltså. Tack. Crap, alltså, det där var så jävla mycket mer läskigt. Att gå ut på vintern, men så här, att gå ut i regnet på natten, det är det värsta som finns, typ. Ja. Yeah. Oh my god. Okej. Ska vi göra en underground bärbuskodling? Då betyder det att nu kan vi inte gå ut på nätterna förrän vi har sovit. Nej. För de kommer ju komma oavsett var. Ja. Okej, så ett steg längre ner, I guess. Hur blir en stege för mig? Det är en bra fråga. Om en stege är jobbig att gå upp för, då kommer jag protestera, bara så du vet.
Ja, oj, oj, oj. Ah, slår du dör med det där? Det är i vägen. Hela mitt liv så blir rött i ögonen. Är du? Jag känner att jag svimmar nu då. Jag svimmar. Jag förblöder nu då. Vad fan kan du göra? Du får bara lite barr i såret så gör inte det. Behöver man vatten? Behöver man inte, va? Nej, men ljus kanske. Nice. Och så utökar vi detta bara då. Yes. Men de, ja, du kan inte skada sig dem nu. Nej. Här kanske vi till och med kan ge ett fönster ut. För att det är värsta stället ute. Här måste det vara, eller? Ja, kan prova bara. Ja, där är det. Ja. Och så är det sten i vägen. Ja, ja, den stenen får vi hugga bort sen. Kan man lägga typ block ovanför någonting så att det inte går att gå in i? Det borde man kunna. Ja, jag kan inte teleportera dit i alla fall. Kan inte. Nej. Det är nice. Nej, jag kan inte heller. Just. Nej, man kan inte trycka sig längre än den kanten heller. Oh. Nej, så även när jag går hit och förstör sig min kropp i sätt. Ska du hoppa ut genom fönstret? Jag måste nog krypa ut den. Ska du vänta? Jag lägger mig ner och sen bara... Oj. Du kunde hoppa medan du kröp! Åh, vad jävlar. Men nu är det dag, va? Ser ut så. Men en till säng vore du... Ja, exakt. En till säng innan det blir natt. Det var ett uppdrag. Så vi drar. Vi såg ju ett får här borta. Har du saxen med dig? Ja. Där nere ser du ut att vinnas någonting. Det ser ut som ett får. Bakom det trädet, ja, borta. Okej, okay, men den gav tre ull. Så att nu har vi en till säng. Åh, jävla gjorde han. Okej, han inte ens komma ner innan det är uppdrag. Vänta, vad coolt att stå här. Nu måste jag nästan testa steg här. För att jag vill komma upp igen. På ett snabbt sätt. Ja, ser det coolt ut när jag står här? Här bak. Wow, för att den här är väl, alltså det är väl döden här under? Ja, men det är det. Det är liksom en klippa ut så här där man ska stå så här bara wa frepenya wa wa witchy wa wa umba wa amma. Har du lyckats göra en steg? Ja. Jag ska se. Åh, vad cool det ser ut med steg i real life. Eller alltså... det ser så jävla sällda ut när man ser så här. Okej, okay, då ska jag testa då. Ja, lycka till. Oj, okej, okay, jag kan teleportera till stegen i olika... Oh. Så jag kan liksom... Åh, oh, jag kan gå upp så här bara. Ah. Coolt. Ja, det där var asbra, så stegar är skitbra för mig med. Du bara teleporterar upp, jag måste liksom köra så här, kämpa för livet då. Japp. Åh, du måste faktiskt klättra, vänna. Det går att klättra. Va? Du, det där måste jag testa också. Det kanske går med mig med. Ja, för att jag gick ju bara förut. Men man kan faktiskt ta tag i det. Oh my god. Det ser så coolt ut. Oh, grymt. Det får ett haj i ull nu också. Du kan ju ta igen. Du, då, vänta. Jag kommer. Vad lång steg va? Ja. Hej, jag är här nu du då. Hej, här är en säng. Eller vänta. Här är en säng. Nej, vad fan är det? Där. Mm. Tack. Så, då ska jag väl dra hem igen då. Ja. Fan, vad grymt det ser ut. Nice. Så. Oj, det var slåss undan. Så, spawns point set. Nice. Awesome. Vad är det vi gör nu då? Är det utöka farmen eller fånga en djur? Fick vi det där? Ja, det fick vi, lidet. Ja, nice. Så vi kan ta kossor hit. Jag tänker ju här, du går och hämtar en kossa. Mm. Så bygger en hage. Och sen så fångar vi en buffly. Exakt. Och ta med vete också, för att det kan du använda. All right, captain. Då ska vi se, då ska vi ta stegen ner. Men vänta, hur kommer kossan upp ifall vi tar stegen ner? Så långt jag hade tänkt. Det är en jävla väg upp du, för en kossa. Ska vi bygga den nere då? Eller vill vi ha det här uppe? Eller om vi bygger en konstgjord trappa upp. Ja, det kan vi göra. Okej, hej kossa. Nu jävla ska du få. Så, jag har ett koppelan. Vad kul! Nej. Hej kossa! Jo, du är så duktig. Kul, det är så det där. Okej, har du block vi kan? Eller där borta kanske man kan ta upp han. Ja, prova det. Ja, de får lära sig lite bergsklättring, jag guess. Nu ska vi se, det här var en jävla brant backe.
Mm. Men vilken utsikt de kommer få. De kommer ju leva livet. Ja, det är sant faktiskt. De här kossorna kommer ju vara de lyckligaste kossorna i världen. Men jag är inte säker på om de har installerat modlet. Och här blir det lite problem. Så jag tror de är lite för feta för detta. Vänta, jag slår sönder lite här. Åh, här kommer jag nog behöva... Åh, här har ju du varit. Det är därför han är så underslaget här lite grann. Okej, kan ni komma upp där? Jag tror den är i vägen, va? Eller den här är nog i vägen. Okej, vänta. I fix, kossa. Så. Så, ni är bra. Bra kossor! Yes! Okej, bra, bra, bra kossa. Och sen hit upp. Trillade ner, nej! Okej, han hittar vägen upp kanske. Han gör det. Vilken jävla smart kossa. Jag tror vi har hittat de smartaste kossorna i världen här. Ja. Yeah. Här är ju livsfarligt för dem att komma upp om någonting. Nu är det bråttom här. Åh, nu är det bråttom, ja. In i hagen. Är det en haga här uppe? Okej. Okay. Ja. Det kan jag närmare sen också. Men jag tänkte, kommer vi stinka annars man säger. Ja, jag har sagt, de här luktar nog ganska illa. Så. Sådär. Okej. Okay. Jag gör en liten väg ut också så vi kan hoppa över. Ja, jag kan ju hoppa över oavsett. Så. Ja, just det. Okej, ni kan faktiskt få den där nu. Men jag har bara en. Nej, jag har två! Ja. Okej, men då... Här. Och där. Så, nu parar de sig. Okej, men nu är det ju natt. Nu måste vi, nu måste vi sova. Yeah. Okej. Wow. Nice, god natt. Jag kan se mig själv. Jag ligger på golvet för mig själv. Ah. Ah, vad nice. Sträcka på mig då. Härligt. Jag sa att du slog nästan sönder väggen när du gjorde det. Du var. Fan, jag lyckades inte göra någonting med det.